Mentor Yvonne här med dagens film. Kan inte förstå att det bara är 4 dagar kvar till julafton. Idag är det alltså den 20:e. Och med bara 4 dagar kvar till julafton så har jag fortfarande 2 reborns som jag inte har visat kläderna. Så det är Liam här som jag ska visa idag och det är Charlie. Och sen så ska jag göra en film där jag visar alla kläder som de har haft. Så det är liksom, det börjar bli väldigt tajt. Så idag kommer det vara Liam. Och imorgon kommer det vara Charlie. Men sen på lördag kommer det vara en rollspelsfilm igen med Colin. Så det kommer. Men det kommer på lördag. Så den här lilla sötnosen. Är det dags att visa kläder. Som alla mina pojkar så har de väldigt, väldigt enkla kläder. Jag har inte så mycket kläder till mina pojkar. Mest för att jag inte får plats med mer. Och för att jag inte skulle ha några pojk-reborns. Vi skulle bara ha Jacob, ingen annan. Men så blev det som det blev. Och Liam och Benjamin tillhör också samlingen. Konstigt nog tänkte jag säga. Men det var inte planerat att jag skulle ha fler pojkar. Så jag har inte så mycket kläder till dem. Och dessutom de jag har är inte så jätteroliga. Och jag har liksom, ja. Men han har en vit body och sen röda och vitrandiga byxor. Jag funderar på någon form av strumpor men jag hittade inga vita. För att de används av en annan reborn just nu. Men jag tänker att jag ska se om jag kan hitta några andra som passar. Men just nu hittade jag inga. Så ja, det här är då den här lilla killen. Och han är så gosig. Han, ja, han är väldigt så... Han faller lätt liksom. Vad man än gör så ser han nästan verkligen ut. Jag älskar hans, den här handen. Jag kan liksom lägga den mot sidan eller man kan liksom, ja. Jag tycker om öppna händer också. Det är värdelöst att klä på dem med öppna händer. Men annars är det jättegulligt tycker jag. Annars är de här knutna ganska vanligt. För att nyfödda har ofta knutna händer. Så det är inte så konstigt. Men ja, han har typ världens största fötter också. Men det var inte det vi skulle göra i den här filmen. I den här filmen skulle vi visa hans kläder. Vilket jag nu har gjort. Så då tackar jag så mycket för idag. Och hoppas att ni ser morgondagens film också. Snart är det ju faktiskt över och då kommer det vara som vanligt igen med filmer, rollspel med andra reborns också och sådär. Men mer information om det kommer efter julkalendern är över. Men det är några dagar kvar så ja, tack så mycket för att ni har tittat på den här filmen. Ska vi se om vi kan vinka då. Hejdå! Hejdå Liam! Jag vet inte om jag sa det. Han heter Liam. Jag vet inte om jag sa det i början men det här är alltså Liam. Ja, hejdå!